Hej allihopa, välkomna till FireMic öppna paket. Ett litet tunt paket som jag misstänker vi kan dra upp. Det brukar fungera i alla fall utan att behöva klippa dem. Vi ser vad vi kan ha här inne för någonting. Det är någon guldlänkaktigt. Vi får se när jag lyckas peta upp den här. Se vad som kommer ut. Jo då. Det är en god fet guldlänk på den. Den var nice. Men den är lång också. Den väger en hel del så att. Helt klart godkänd i alla fall. Så lätt 10 av 10. Hej på er.